God morgon internet! En sak idag ska handla om att Skjutsgruppen har fått jättefint pris av Trafikverket. Men det ska faktiskt också handla om hur Skjutsgruppen och Airbnb är identiska. På ett sätt som jag tror att du kanske inte känner till, men som du har mycket att lära dig av. Men vi börjar med skjutsgruppen. De har alltså fått fint pris nu från Trafikverket. Eller rättare sagt deras grundare skulle jag säga, Mattias Jägerskog, har blivit utsedd till årets miljöinnovatör. Och det är ett nytt pris som Trafikverket delade ut för första gången här nu i ja. år. Och Mattias får det för eh, motiveringen som lyder som följande. Klimat och miljöpåverkan från transporterna måste minska. Effektivisering och digitalisering är viktiga verktyg i den nödvändiga omställningen. Mattias Jägerskog skapar med skjutsgruppen ett utmärkt exempel på hur vi genom att använda modern teknik kan utnyttja transportsystemet bättre här och nu och samtidigt skapa nya relationer mellan trafikanterna. Och det där är spot on. Så här, lite siffror bara om skjutsgruppen. Alltså vad de gör är att de sedan 2007, när Mattias fick en idé i huvudet, har märklat ihop människor som, som behöver komma någonstans med människor som har lite plats över i bilen. Eh, när mina föräldrar var unga så pratade man om lyfta. lifta. Det är ju nästan ingen som vågar göra det idag, det är där skjutsgruppen kommer in i bilden. Från början så var det en, en Facebookgrupp där det så här lite halvt oordnat liksom hintades om, om vem som hade plats över. Sen blev det en hemsida, tror jag runt 2013 och sen nu från, sen ett par månader tillbaka så är det en app istället. Finns för både iPhone och Android. Och Skjutsgruppen gör alltså det här märklandet på ett ganska så coolt sätt. Jag ska bara säga, jag skickade lite Twitterfrågor till Mattias Jägerskog igår i och han, han svarar naturligtvis, står på en packad spårvagn på väg hem, en riktig soldag. Jag kan sammanfatta det lite grann så här, Och sen kommer den en lång radda med statistik och tankar. Och, han är en riktig eldsjäl. Det var till exempel sådana appen skulle göras, och det här är ju en ideell förening som inte har speciellt mycket pengar kan man väl säga. Så att Mattias Jägerskog han, han sålde i princip allt han ägde och hade, flyttat ut i skogen till ett eldat hus, hus och satt där ute och hackade ihop den här appen. Så småningom fick han pengar ifrån Västra Götalands, regionens lokaltrafik, Heja eller kollektivtrafik. Hej er som, som hjälper till och bidrar på det här sättet. Men han är alltså en, en otrolig idé. Och så här ser det ut. De har idag alltså samarbetat samarbete med 30 kommuner. Det är över 70 000 aktiva deltagare. Etablerat i alla län i Sverige. Och det som är viktigt med detta, tycker Mattias, det är att det är en rörelse. Det är alltså inte en teknisk tjänst eller en app. Utan det är en rörelse som handlar om att vi delar på resurserna och att vi, att vi hjälps åt. Alltså han försöker verkligen bygga ett community och det kan jag säga, det tycker jag han har lyckats bra med. Det är också så att allting de gör är open source, allting är kostnadsfritt, de jobbar med jättemycket samarbete. Och ett typiskt exempel på det är att när du kommer in i den här appen så istället för att bara fronta sin egen tjänst. Så när du söker på till exempel att du vill åka från Malmö till Göteborg så börjar de att presentera kollektivtrafikresultaten först och sen så kommer då eventuella skjutsarna i den. Om det inte är en exakt match så att där ligger en skjuts överst så kommer kollektivtrafiken och sen lite mer fussy search Alltså det är så briljant tycker jag att plocka in kollektivtrafikens resultat i det här också istället för att liksom snålt hålla om sitt eget. I appen finns det också grupper. Det finns över 500 grupper här nu. Uh, ja 2014 så gjorde de en, en, en sån här liten rolig studie där de tittade på hur många kilometer de hade liksom mäklat ihop. Och då blev det 40 varv runt jorden som de hade sett till att folk kunde skjutsas ihop och så Det är jättehärligt i alla fall. Men det som jag tycker är spännande i detta då, framförallt och kopplingen till Airbnb. Det är att Mattias säger att det de löste, det var framförallt inte ett, ett tekniskt behov av det här. Utan det de förstod, det var att vi behöver trust. Ni kommer ihåg de här som lyftade en gång i tiden då? Det är inte många som vågar göra det idag, rätt eller fel, men otryggheten upplevs större. Så man vågar inte lyfta. Och i det här systemet i skyddsgruppen så har man tagit fasta på det här med trust och tillit och förtroende och trygghet. Och visar bland annat då för alla de här skjutsarna hur, hur många degrees of separation jag har eh, på Facebook. Alltså, man kan se en kedja mellan människor som jag känner och människor som den jag vill åka med känner och sådär. Så ser man att men det här verkar vara en okej okay människa. Och naturligtvis över tid då så bygger ju det här systemet mycket trust också. Och det är exakt samma sak som Airbnb. De är inte en glorifierad hotellväxel. De handlar inte ens om att bara på ett enkelt sätt förlösa, försöka lösa upp supply and demand. Utan de insåg att om vi om folk ska våga sova på en soffa hemma hos en okänd människa så måste de vara rimligt säkra på att det inte är en yxmördare. om du ska våga upplåta din lägenhet till någon annan så måste du vara rimligt säker på att den inte är totalt trashad tre dagar senare. När de hade insett att trust är det viktiga för att få snur på det här, så använde de tekniken för att bygga allting runt omkring dig för att skapa det förtroendet. Och det är så här med alla våra framgångsrika teknikföretag idag, så är det aldrig tekniken som kommer i första hand, det är aldrig tekniken i centrum. Utan man har ett mänskligt behov eller en drivkraft i centrum och sen använder man tekniken för att, att möjliggöra det. Tekniken internet är en möjliggörare. Ju förr vi fattar det och börjar bygga på riktigt runt det, ju förr kommer vi vara mer framgångsrika. Så! Det här var en sak idag om skyddsgruppen och Airbnb och förtroende och viktiga grejer. Det kommer mer sånt imorgon. Jag heter Joakim Jardenberg. Jag har gjort det här. Tack för att du hänger med en sak idag. Dela, kommentera och eh, så ses vi imorgon. Tisdag imorgon.